Ja, vi rullar vidare här på eftermiddagen under Digitellus 2020. Jag skulle vilja börja den här programpunkten med en liten uppmaning att eftersom vi nu återigen är live så får ni jättegärna gå in på Facebook och kanske lämna en liten kommentar eller kanske till och med ställa en fråga, kanske riktad till nästa gäst, Marie Lundström. Vi ska prata om hennes roman Sanningens kalas. Marie är ju journalist, litteraturkritiker och hon brukar förgylla våra lördagar när vi lyssnar på Lundströms bokradio i Sveriges Radio P1. Men nu har hon alltså själv romandebuterat och släppte Sanningens kalas här under hösten och så ska vi få höra vad hon har att säga om den. Till att börja med, Marie, varmt välkommen till Digitellus och Linköping. Ja, men tack. Vad har du för förhållande till Linköping? Har du varit här tidigare? Idag var det som att åka till ett annat land. Du vet att man reser ju ingenting nu. Nej. Bara det här att få stiga på tåget och åka hit, det var som att vara i en saga. Jag är så glad. Ja, Ja. vad härligt. Det är liksom en exotisk upplevelse att åka till Linköping. Ja. Och Ja. sen har jag fotat mig ihop med statyn och Tage Danielsson. Och Mm, du hittar den. jag har liksom försökt att få vara den turist jag Ja. inte annars brukar ju få vara. Du tittade inte på spåret igår. Nej, missade jag något viktigt där? Du missade ju första resan i gårdagens På spåret som ju gick till Linköping. Åh. Från Norrköping till Linköping. Det var ju stort för alla oss Linköpingsbor att äntligen kunna svara på några frågor. Men du, har du intervjuat någon författare från Linköping förresten i Lundströms bokradio? Åh, nu ska vi se. Ska man ha koll på den Ja, geografin? precis. Det är inte Har så ni, vad lätt. har ni för storheter då som man kan ha? Ja, vi har ju Martin Widmark, Måns Kallentoft till Ja, exempel. men alltså Måns har ju varit med. Ja. Och inte Martin kanske ännu. Men det kan säkert bli. Det kan säkert bli. Ja. Sen vet jag också att det har sänts ett program om en gäst som var med här tidigare idag, nämligen Faria Faisal, som Fredrik Wadström hade gjort ett Just det. reportage om. Och det programmet sändes först hos dig i Lundströms bokradio. Ja, men du ser. Tidigare i Så våras. Lina. Kopplingarna börjar bli fler och fler. Det är otäckt många kopplingar nu. Ändå är det som slog mig när jag åkte hit var att det är inte alls långt. Det är väldigt nära. Och närmare kommer det bli, tror jag, när de här lite höghastighetstågen kommer igång. Det håller man på och jobbar mycket med Ostlänk och så vidare. Men du är ju också, förutom att du är här idag, så har du ju liksom varit med hos dig själv, höll jag på att säga. Du har pratat med Jan Löf idag i Ja, radion. jo. Det var ju inte idag ni pratade, men det var idag vi fick lyssna på det. Jo, men det var roligt. Han brukar inte vilja prata så mycket om sig och sitt, men i Lundströms ville han vara med. Så det känns bra, för det fanns faktiskt inte heller någon riktigt stor intervju med denna ändå levande legend. Så att nu kommer varenda minut från den här, alltså hela råmaterialet kommer att sparas för framtida bruk. Så det En var väldigt trevligt. kulturinsats kanske Ja, man kan framför sträcka allt sig var till att det då säga. väldigt trevligt och Ja. roligt. Du, jag tror att det var 2012 som Lundströms bokradio sändes första gången. Ja, det var på hösten då. Och du har varit på radion ännu längre, sedan 95, tror jag. Ja, precis. Jo, jag hade inte så tur där i början. De brukar påminna mig om att jag sökte vikariat på kulturredaktionen och när de frågade mig vad vill du göra så sa jag att jag ville göra någonting om flaggstänger i svensk litteratur. Jag vet inte riktigt vad jag menar med det, men jag fick faktiskt inte det vikariatet. Nej, okej. Okay. Så de andra visste inte heller riktigt vad du menar kanske. Nej, och sen hade jag också lyssnat in mig på hur man skulle låta på Kulturnytt och jag tyckte de lät då lite uttråkade och blasé, som att man hade sett och gjort allting i världen. Så jag hade verkligen tränat in att det var, åh, idag öppnar Cannes, och röda mattan. Jag hade aldrig varit i närheten av Cannes och det har jag fortfarande inte varit. Men så de tyckte, hon verkar bra, men hon låter väldigt Ja. tråkig. Så att jag hade som gjort läxan lite för väl. Lite Så, men för sen, bra. sen kom jag in där. Men hur kommer det sig att du hamnade liksom inom radiojournalistiken då?
Egentligen var det ju ett klassiskt andrahandsval. Mm. Jag ville skriva och jag gick olika skrivarutbildningar. Och, alltså de som fanns, Skapande svenska i Uppsala, de ja, andra folkhögskolor som fanns. Men så tyckte jag som inte att jag... Ja, men de där uppmuntrande nejen som jag fick av förlagen, de hade jag... Ja, men jag hade väldigt svårt att ta dem. Jag blev så oerhört ledsen. Ja. Och visste liksom inte jag skulle fortsätta med det. Och sen tror jag inte heller att jag riktigt hade något språk för att läsa de där utlåtandena. Jag såg inte det jag kanske ser idag när jag kan den världen. Jag såg inte nyanserna, jag såg inte uppmuntran. Jag såg bara att är det inte jag så är det nej. Mm, jag förstår. Och så trodde jag också på dem, dumt nog. Att de var allvetande. Och... Ja, sådär. Så man kan göra kanske om man inte kommer från den världen. Men så då var det nog min pappa som tyckte att men du ska du kanske söka till det här dramatiska institutet för radioutbildning. Tyckte jag det. Varför det liksom? Mm. Men samtidigt så började jag som jag var inte riktigt jag var 26 då. Så ja, det började bli lite så att folk ska hon syssla med den där? Just det. Mm. Så då sökte jag, tänkte jag söker en gång får vi se här. Vill de inte ha mig så då gör jag någonting annat. Och sen kom jag in där. Det är ju svårt att komma in där. Men det visste jag ju inte riktigt. Jag kände ingen som det var lyckligt ovetande om hur svårt det var kanske. Ja, jo verkligen. Så att då fick jag göra min allra första intervju med Mark Levengood blev det till slutprovet. För wow. Han hade precis gått ut. Han är redan börjat bli lite känd, så jag kände igen honom så. Och så skulle vi göra en intervju och jag visste inte vad en intervju var. Jag bad att få gå på toaletten. Och då tänkte jag kanske får någon idé om jag står där på toaletten. Men det fick jag inte, det blev helt blankt bara i huvudet. Så jag kom ut till honom, han satt fortfarande kvar där vi skulle göra den här 7 minuter långa intervjun. Jag förstod att det var ganska avgörande. Mm. Och så sa jag måste gå på toaletten igen, så jag... Och då säger han lite så här klurigt och underfundigt, du går ofta på toaletten. Och då säger han, det gjorde jag också när jag var liten. För det var det enda stället jag fick vara ensam på, säger han. Mm. Och då var det som att det klack till någonting i mig, att vänta nu här ska vi se. Och så gjorde vi en intervju om Mark Levengoods toalettvanor. Som ju egentligen inte handlar om, som, det handlar ju om var hittar man ett eget rum. Mm. Och var kan man vara i fred? Och vad gör man när man äntligen i en stor familj får vara i fred? Så det gjorde vi en intervju om. Och det tror jag hjälpte mig att komma in. Det låter ju som att det kan ha varit den enda intervjun Mark Levengood har gjort om sina toalettvanor under karriären. Ja, men det var inte någon tokig ingång. Och egentligen handlar det hela tiden om det där att liksom hitta... Ja, var lever det? Var finns liksom ingången till den här personen? Det är det jag sysslar med varje vecka. Mm, mm. Mm. Men jag tänker på Lundströms bokradio, då, var kom idén ifrån? Var det du själv som pitchade den eller var det någon som kom till dig och undrade om du ville göra det? Ja, men idén kom faktiskt av att jag på Babel på tv skulle de byta programledare och då frågade de om jag ville komma och testa. Och tänkte jag, varför det? Men då har jag kompisar i USA, för jag har bott där, som tyckte så att men herregud, ska du inte ens gå in dit på testet? Det måste vi ändå... Oh. Och då vet jag, menar, går jag dit på testet kommer jag ju vilja göra det bästa jag kan. Så då gick jag dit och testade mig och så fick jag jobbet som programledare på Babel. Jaha. Men jag fick inte tjänstledigt på radion, för då sa de att då måste du sluta. Och då blev jag jättearg och ledsen, men då började vi prata om vad ska du... gör det här om du ska vara kvar här. Mm. Och då så... Du hade jobbat med litteratur redan ja, då, gud, eller hur? Ja, jag hade haft andra program, Diktverket, biblioteket. Och, så att, jag var inte någon rookie så. Men ja, så pratade vi oss fram till det där och så fick jag det här Lundströms bokradio för att se om det skulle kunna vara något. Så det blev helt okej ändå? Ja, jag är jätteglad för att det blev som det blev. Här på radion då kommer jag kunna, du vet att radioutseende kan man ju skaffa sig med tiden. Ja,
Man kan växa in i rollen. Även om det, men nu för tiden är det faktiskt så mycket bilder man ska ta hela tiden också, har jag tänkt. Ja, det har blivit svårare för oss med radioutseende. Det fanns en tid man kunde jobba i pyjamas, men den är över. Ja. Jag tycker det är så jättekul också. Du, i samband med lanseringen av Sanningens kalas så var du ju tjänstledig. Några veckor. En månad. Ja. Tycker jag var så himla kul att ni hittade Kristoffer Lundström som, från SVT då, Kulturnytt och Kobra. Och så vidare. Det passar ju så himla bra till Lundströms bokradio. Ni måste ha varit glada när ni kom på idén. Det var min producent Anna-Karin Ivarsson som direkt kom på det. Att, ja, men vi måste ju ha en Lundström. Ja. Då får vi ta, då vi frågar Kristoffer. Ja, klockrent. Jag tänker så här, att jag vet ju att du har egentligen hela livet haft de här drömmarna om att bli författare och så här ambitionen att skriva och sådär. När man umgås hela tiden med författare och pratar om böcker och litteratur, är det liksom oundvikligt att man till slut hamnar där själv, att man skriver, tror du? Jag tror att man frågar bättre om man är intresserad av skrivandets hantverk, och det har alltid varit. Jag tror att det finns en speciell sorts nyfikenhet, kanske girighet för att få veta hur gör man det här, som jag tror att en allmän journalist saknar. Mm. Det tror jag är en fördel. Mm. Att man verkligen vill in mellan orden och titta. Hur har hon gjort det här? Mm. Hur kunde det bli så bra? Vad är det som lever i det här? Och det har alltid varit på jakt efter. Finns det något svar då på det? Eller är det liksom olika svar från olika? Det är det absolut bästa med litteratur, att vi inte har ett facit. Mm. Att det, alltså, det finns ju ett ämne som heter litteraturvetenskap, och det är jag väldigt glad för. Men det kommer alltid finnas ett moment som vi inte kan nagla fast rent vetenskapligt. Vad i en text är liv? Vad är det där extra som du inte som förlagsredaktör kan beställa fram, utan det som kommer som en... Ja, det är ett mysterium någonstans i mitten. Sen är det otroligt mycket, det som är roligt att det finns den liksom X-faktorn, eller vad ska jag säga. Men sen finns det ju så mycket hantverkskunnande och så mycket erfarenhet. Och just den kombinationen är väldigt spännande och rolig. Den tar ju aldrig slut. Du kan hålla på med den hela livet. Man skulle behöva flera liv för att riktigt lära sig det. Just det, det är nästan det som är det värsta kanske, att inte ens som författare så kan man riktigt sätta fingret på vad det är som gör det riktigt bra alla gånger. Nej. Men däremot ibland kan man känna det. Jag minns när jag skrev första kapitlet till boken här. Det skrev jag absolut inte först, utan det var ett senare skede. Jag vet inte, jag kände inte att jag nu hade skrivit något bra, men jag kände att du vet att man går ut från rummet och bara flyger fram på gatan. Då tänkte jag, det kan ju vara en chimär, det kanske bara var strunt det där jag skrev nyss. Men oj vad det gjorde mig glad. Men sen blev det faktiskt starten på boken. Men det var ju, det hade jag skrivit och hållit på i 6 år nästan med det där. Men det kom som en alldeles egen. Är det scenen på restaurangen du menar då? Jag tänker på ramen, det som är allra okay. När vår huvudperson sitter på flyget på väg ner till Italien. Mm. Jag trodde inte att boken skulle börja där. Jag trodde inte det skulle ha någon sån här ram. Jag trodde den skulle börja på restaurangen. Mm. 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 Ja, det där är ju intressant. Ja, vi måste bara uppehålla oss lite vid, liksom, även om du hela tiden har haft ambitionen och viljan att skriva och bli författare, så har vi en person som vi lite grann kan skylla på också, att det faktiskt blev så till slut. Monica Fagerholm har haft en avgörande betydelse, eller hur? Jo, hon var gäst hos mig i Lundströms bokradio. Och sen så skulle hon starta någon skrivarkurs, och så hörde hon av sig och så sa att det blir svårt för mig med mitt jobb och sådär. Jag kan som inte sitta och bedöma andra, det blir krångligt tror jag för dem också. Och så där. Nej, men så vi kan bara skypa du och jag, vi bara pratar lite grann och så lämnar du texter till mig. Ja, men så började jag med det, och deadline, det vet jag vad det är. Ja, förstår jag. Det höll jag. Så då var jag ju som tvungen att lämna lite senare till henne. Och det är otroligt speciella kan jag känna nu. Det var att jag ju höll på att bygga upp den här romanens värld. För det är mycket det man gör. Man bygger upp en värld. Och det där höll jag på att bygga upp utan att tänka på att det var det jag gjorde. Utan jag
Jag skrev liksom lite scener här och där. Och så skypade vi utan bild en halvtimme. Och det är väldigt sådär, no fast, det är verkligen sådär bara. Hur mår du, hejsan, ja då kör vi. Och så kör man och så lämnar man mötet med en massa nya frågor och en massa saker som man förstår att man måste ta itu med. Men är otroligt uppåt. Mm. Så jag tror inte någon annan riktigt hade kunnat komma och påstå att jag skulle skriva en roman. Men hon var rätt person för mig. Så efter ett tag började hon säga det, att det här är nog en bok. Ja, jag tänkte att hon kanske säger det för att vara snäll. Samtidigt så säger hon inte sånt för att vara snäll. Men, det tog ganska lång tid innan jag tänkte att ja, det kanske det. Så det tog som 6 år innan klart. Gör ju ofta det, eller ofta, men alltså, böcker kan ju ta väldigt lång tid att verka fram på något sätt. Ja, nu har jag inte tid med det. Nu är det som att jag dragit ut en stor propp. Liksom. Nu, jag kan inte vänta 6 år till nästa gång. Det går liksom inte. Nu är det Pandoras ask. Ja, det är massor med grejer som jag vill berätta. Ja. Så att nu är det mer bara att ta en i taget och försöka skapa utrymme för det. Ja. Jag tycker också det är lite intressant då, för att som sagt då, du har ju haft Lundströms bokradio och pratat litteratur väldigt länge och liksom varit på den sidan, och så nu kommer du på författarsidan. Har det varit en process för dig att liksom identifiera dig som författare då helt plötsligt? Jag vet inte, det är nog egentligen samma intresse för orden. Och sen är det ju ganska skönt att sitta nu idag där jag sitter. Då behöver jag ju inte tänka på tiden. Jag behöver inte tänka på frågor. Jag behöver inte ha en framåtrörelse. Det får ju du ta hand om. Så jag menar, igen på att jag tycker att det här är ganska är mycket mer än. Nej, det är inte så dumt. Det är ganska lättsamt. Ja. Och bara åka hit och veta att jag ska prata om någonting som jag ju själv har gjort. Det är ju liksom, jag är ju van att läsa in mig på en massa böcker. Mm. Så det känns ganska bortskämt faktiskt. men en sak som kanske inte är bortskämt, eller vad man nu ska säga, det är ju att man utsätter sig själv. Man lämnar ju ut sig själv på ett sätt om man är författare. Mm. Och det här med recensioner är ju, det vet ju alla som skriver, att det är ju lite tufft sådär liksom, när man recensionsdagen, nu är det inte riktigt recensionsdag på samma sätt som det har varit kanske. Men hur tacklar du det här med recensioner? Ja, jag tror att jag var ganska bra på inte tänka på det innan. Men sen kom ju den här dagen och det kom ganska många recensioner precis den dagen, från september. Det hade jag inte alls sådär tänkt igenom. Men min förläggare Maria Såte, hon hörde av sig där på förmiddagen, för jag hade tänkt att gå upp och skriva som vanligt. Och så började det regna in sådär recensioner, och då kom jag faktiskt av mig lite grann, och då sa hon, ska vi ta en lunch? Ja! Så ja, det är klart att man påverkas, men jag har nog en ganska tydlig uppfattning där att ingenting får just nu lägga sig i vägen mellan mig och det jag ska göra. Så att det finns väl ett par som jag helt enkelt undvikit att läsa. Nu har de allra flesta varit väldigt fina. Mm. Och så är det ett par som jag helt enkelt har tänkt att jag har inte tid. Nej. Jag har inte mitt liv till det här. Nej. Jag har sett liksom lite grann och tänker, nej, det där är inte bra för mig just nu. Mm. Kanske en annan gång. För det är inte så att man vill ju lära sig. Det är inte så att man tror att man har skrivit. Alltså, det finns ju alltid saker att lära sig. Men det får inte bli att det stängs av nu igen. Det får bara inte hända. Och därför så skyddar jag mig lite extra. Mm. Mm. Så det är min strategi. Så då har jag min käresta som läser, och så säger han lite snällt att du kanske ska vänta med den där. Mm. Ja. Men det är inte så, det är inte mycket som har varit så, ska jag säga. Så det var ju tur. Mm. Mm. Det har varit väldigt fina recensioner genomgående, får man verkligen säga. Ja, men det är ju, man är ju fruktansvärt. Man är ju helt skyddslös. Ja. Så är det ju. Och om det nu är det här man till slut liksom kliver ut och säger, ja, jag ville göra det hela tiden och nu ska jag göra det här, så är man förstås extremt sårbar, så är det ju. Men jag vet inte, det finns ingen annat
inget annat sätt att göra det på. Nej, lite så är det ju. Ja. Men det, precis som du säger där, det är svårt att värja sig mot. Man blir nästan till och med inpingad på sociala medier så där när en tidning skriver. Liksom, att ja, man... ja, gud ja. Ja men det, finns, det kan dyka upp i intervjuer. Plingar till. Som det står i den där som du sa eller som det står där. Och så man bara, men det hade just det, det där har jag inte läst så än. Så det når ja. den i alla fall. Ja, men om vi ska komma in på själva boken nu då, så är det ju en, tycker jag i alla fall, en ganska naken skildring av Isabelle och hennes inre känsloliv och tankar. Hon har hunnit bli en medelålders kvinna, hon lever i ett förhållande med en man som inte... passionen har liksom minskat med åren, men hon vill ändå hänga sig kvar mycket för att hålla ihop familjen med barnen och sådär. Hon jobbar som guide på Stockholms stadshus. Men så håller hon på att utveckla en relation ändå med en kollega. Jag älskar de här sammanfattningarna. Det är så kul att höra vad som har gått fram i ja, dagen. Precis. Vad man har för uppfattning men om vad det är. Men hittills känner jag igen allt, ja, alltihopa. Ja, det låter lovande. Och då, vi var ju precis inne på det, att hela romanen, först så har du den här ramberättelsen som du sa, det var det som du skrev ihop där. Och sen så har vi den här scenen på restaurangen, där Isabelle och hennes mamma, som hon vid i alla fall den perioden har kallat, eller börjat kalla mamsingen, det är någon sorts distansering till sin mamma. De sitter på en restaurang, äter ris och röding och mamma sätter, om det är ris som sätter i halsen kanske som fastnar och blir medvetslös, hamnar i koma och åker in på sjukhus. Och det här blir ju någon sorts katalysator för Isabelle att hon liksom på något sätt tar tag i eller börjar bearbeta sin relation med sin mamma som inte har varit så himla bra. Mamma stack från familjen när Isabelle var 9 år. Så att det, på något sätt så väver ihop en uppväxtskildring och en skildring av en medelålders kvinna som inser kanske att hon vill ta ut en ny riktning i livet. Ungefär det är min sammanfattning då. Och den första fällan som man kan gå i, det är ju den klassiska att man blandar ihop författare och huvudperson. Men hur mycket har du liksom kunnat använda av dig själv och dina egna tankar och funderingar, existentiella funderingar och sådär till Isabelle? Men jag har nog lånat min egen längtan, min egen ensamhet, mitt stora intresse får man säga för det här knasiga, konstiga som vi kallar kärlek och vad det är och så. Men sen så är det ju som så att när man sitter och skriver så är det ju så, du kan hitta på vad som helst, du kan liksom låta vad som helst hända. Det är ju väldigt kul att man är ju dum om man inte utnyttjar detta faktum. Men jag tror att det känns när en författare inte bottnar i det här känslovirket i en bok. Alltså att det är någonting med angelägenheten som jag tror man måste ha med sig där. Men sen det händer ju massa grejer som jag aldrig har varit i närheten av, som jag kanske hoppas också ska slippa. Isabelle, hon är betydligt mörkare, hon är betydligt mer drastisk och dramatisk än vad jag är, trots att jag kan ha mina sidor, så tror jag inte. Vi har likheter och vi har olikheter. Men det är ju det där roliga med säg att verkligheten, jag läste en nyhetsartikel om en apa som hade flytt på ett zoo och sen hade då personalen kommit i fatt och skjutit en bedövningspil i apan innan den ens hann ut i stan, den hann inte ut. Men när jag sitter och skriver, inte fasen låter du apan segna ner vid entrén. Inte det jag finns en så mycket bättre story. Det finns en så mycket bättre story. Och där någonstans så, är man ju, så går det liksom inte att låta bli och låta apan kuta ut. Och det har jag verkligen gjort. Du har nyttjat författarens ja, frihet. I romanens underbara möjligheter. Ja. Att säga en sanning på ett annat sätt, det är ju det också.
Redan i anslaget så får man ju veta att Isabelle inte riktigt trivs med sitt namn. Hon kallades Lillan ganska länge när hon var liten och sen skulle hon prompt få ett namn till slut och då blev det Isabelle som hon liksom inte kände sig riktigt fin för riktigt. Sådär. Men för dig så har det ju en betydelse, eller hur? Ja, jo, men hon fick det namnet av att jag träffade Isabella Jende som har skrivit Andarnas hus. Hon är ju på något sätt den kvinnliga magiska realismens namn, stora namn. Och vi skulle träffas, hon hade inte tidigt, vi skulle träffas en liten stund hemma hos henne i Kalifornien. Men vi satt väl över 2,5 timmar någonting och pratade. Och då höll jag också på precis med den här boken och kände så här, det måste bli någonting, jag måste bli klar. Och så kände jag fick sån kraft av henne att inte vara så himla rädd och inte tveka mera utan göra. Det var inte något som vi sa rakt ut, vi pratade inte om min bok givetvis, vi pratade om hennes författarskap. Men det var någonting bara med hennes sätt att vara som bara kände att det här är... Det är ditåt jag måste gå. Jag måste bli ännu modigare än vad jag har varit. Jag måste slänga mig ut i det här och göra det klart. Sen så tycker jag att hennes sätt att använda magisk realism, det är ju ungefär samma sak som det här med apan. Att man, jag menar, Andarnas hus utgår från hennes släkt. Men sen är det ju sjöjungfrur och det är massa saker som händer som inte riktigt är helt verkliga. Men... hon skrev ändå till sin morfar och sa att var lugn, jag har tagit hand om alla släktminnena, allt är dokumenterat, men på hennes sätt. Jag var inne på någonstans i vårt samtal att det är naket och jag tänker det är ju på flera olika sätt, men det är också ganska, det är liksom kroppsligt eller filterlöst. Alltså, Isabelle blir ganska utlämnad av dig. Det beskrivs väldigt liksom, den här åldrande kroppen liksom, med sina brister och så. Och även en scen hur tungan rör sig när man äter och sådär. Mitt intryck är att du ville åt lite grann just den här liksom, filterlösheten. Att det skulle vara så verkligt. Är det någonting du känner igen? Alltså Isabelle befinner sig ju, när vi möter Isabelle är hon i fritt fall kan man säga genom sin egen tillvaro. Och den stora frågan är skillnaden, liksom, ska man leva eller ska man överleva? Ska man överleva bara? Det är nog stort för de flesta av oss. Eller ska man tänka att det finns någonting mer och kan detta mer vara för mig, också för mig? Eller är det andra som är riktigt lyckliga? Är det andra som går i solen? Och däremellan befinner hon sig och då ifrågasätter hon allt på ett sätt som jag tror att man inte orkar göra hela livet igenom. Jag tror bara man orkar egentligen en ganska kort period i sitt liv. Men jag tror däremot att väldigt många av oss har varit i den situationen att allt uppe på bordet. Det är nästan som att vara psykotisk. Fast man inte är det. Man går till jobbet, man sköter sitt liv och så. Men inombords så ifrågasätter du allt. Det enda kanske som är självklart för henne det är barnen. Och i övrigt så är det, ska jag bo här? Vem ska jag vara med? Varför det? Vad klarar jag av? Klarar jag av att bryta upp? Klarar jag av att stanna? Och det där, det river upp allting inombords, det äter märg. Och i den situationen så tror jag också att hon ser hela världen blir lite förstorad. Alltså just tungor, smackningar, allting, också hela den här personen som hon är inne i. Gör ju också att allting blir väldigt, väldigt fysiskt. Allting handlar också, hela kroppen är involverad i det här. Så att det är ett... Sen så hoppas jag tror att genom boken så får vi vara med om en förändring. Hon är med om en förändring och vi följer med på den resan. Men ganska länge är hon i ett tillstånd som jag tror är livsfarligt att vara i för länge. Men jag tror att väldigt många av oss känner igen att vi har varit där. Hon är ju inte helt
ensam i det ändå heller, för hon har den här tvivlet inför var hon befinner sig i livet och som sagt hon påbörjar en relation utanför sitt äktenskap och sådär. Hon har ju en kollega, hon jobbar som guide på Stockholms stadshus, hon har en kollega där som heter Maggan som är i samma situation och som har hittat en fritidspolitiker som hon har en relation med utanför sitt äktenskap, men de här två otrohetsaffärerna berättas på lite olika sätt, vilket ger det en ganska intressant dynamik. Att det, liksom, det är samma företeelse, men man kan liksom lägga olika liksom, vinkel på det på något sätt. Ja. Har du funderat någonting liksom på den dynamiken i de två sätten att tackla det här? Jo, alltså att Isabelle är ju, jag tror att om vi skulle stöta på Isabelle där i receptionen på stadshuset så skulle hon nog vara en ganska tyst och alldaglig. Hon sitter ju lite tyst. Jag tror inte vi skulle ana vad som rör sig inom henne. Hon är inte en sån som går runt och bjuder på sig själv hela tiden faktiskt. Trots att hon är guide. Ja, hon är guide och det klarar hon ju av bra och sådär och tar sig runt på lite stapplande tyska också om det behövs. Och sen i det här förhållandet så ger hon ju mycket av sig själv. Men alltså, om du bara ser henne så tror jag inte att hon sticker inte ut. Medan däremot Maggan, hon står ju där längst fram i receptionen med ganska yppiga former och tar ganska stor plats. Och säger också de här underbara sakerna hela tiden. Det var ljuvligt att skriva om henne. Hon säger i stort sett bara självklarheter hela tiden. Från att hon vaknar tills hon somnar. Och det är jättekul att skriva. Och Isabelle retar ju sig. Hon får ju bli galen av det här. För hon har ju en viss ordkänslighet. Hon blir tokig av alla de här klyschorna som bara regnar där i receptionen. Så de är ju väldigt olika. Samtidigt som Maggan lägger ju ut allting. Hon blir ju hela tiden av med sina inre bördor. Just det. För hon pratar oavbrutet. Och inte minst med stackars Isabelle. Om den här personen och vad sexig är hon. Och hon liksom, ja, det finns ju inte en grej hon inte kan ta upp där. På de här kvällspassen som kan bli rätt långa innan hon sticker iväg då för att träffa. Just det, för hon tar små avstickare på jobbet för att träffa den här. Och jag tänkte att du skulle få läsa ett litet stycke. Det är så här att Isabelle stackaren får ju dessutom klä skott för Maggans otrohet när Maggans man som både ringer och dyker upp på stadshuset och undrar var Maggan är och vad hon gör. Och Isabelle har ju fått ljuga åtskilliga gånger redan när vi kommer fram till det här stycket. Just det. Så här har vi alltså en konversation mellan Isabelle och Maggans man då. Just det. Och då är det Isabelle som pratar här eller som berättar. En timme har gått. Jag har ringt Maggans mobil 9 gånger tills jag upptäcker att den ligger bredvid kaffebryggan med ljudet avstängt. Maggan hade visst fullt upp med friargröten. Ja, hon ska fria då till den älskaren och gör det med en gröt här. Hon glömde det digitala. Jag flyr in i tidningens världsväder. Det är ingen stil på Bagdad. Det är kallt även i delar av Europa. Men det är klart. Inget är som månen. Där temperaturen på dagen når upp till 100 grader. För att på natten falla till nära 200 minus. Så kommer Maggans man tillbaka. Jag ser honom på långt håll. Jaha, säger han. Var har du henne? Ingen aning, säger jag. Hon skulle varit här. Kanske gruppen bjöd med henne på en fika efteråt. Du vet hur Maggan är. Charmar folk. Jo, säger Maggans man. Jo, det är ju Maggan det. Han tittar ner. Han ser ensam ut där han står med kepsen i hand. Du kan ju prova att ringa henne på mobilen, säger jag. Jo, säger han. Så blir han tyst. Det är 17 grader i Bagdad, säger jag. Bara 17. Jaha. Och inte mer än 14 i London. Ja. Lite bättre i Lissabon, fortsätter jag. Jaha. 23 har de där. Ja.
16 i Köpenhamn. Jo. Vart skulle du vilja resa, frågar jag för att säga någonting mer. Maggan och jag åkte till Rom på förlovningsresa, säger han och tittar rakt fram. Rom, upprepar jag och far med fingret över väderprognosen i tidningen. Det är varmt i Rom. Riktigt varmt i Rom. Jaha, ser man på. Så blir det tyst igen. Vad heter det nu igen? Säger Maggans man. Vadå? Ett sånt där stort piano. Ett svart med lock man öppnar. Med lock? Ja, med lock. Svart. Svart. Flygel, prövar jag. Flygel, upprepar han. Jag hade det på tungan. Han blir åter tyst. Varför undrar du det? Vågar jag fråga. Nej, inget särskilt. Han tittar ner i kepsen sin som om lösningen på allt sammans stod skriven i det mörklila innerfodret. Flygel, säger han sakta igen. Flygel. Så går han. När han når entrén höjer han automatiskt högerhanden till en hälsning. Sätter kepsen på plats. Han drar upp den tunga dörren. En glipa dagsljus lockas in i hallens mörker. Så är han borta. Det är nästan en lite plågsam scen på vissa sätt, men den är väldigt roligt skriven. Hon liksom verkligen famlar ju efter någonting som hon ska säga till den här försmådde maken. Ja, det är en väldigt speciell roll att täcka upp för någon. Man har liksom inte valt att man ska ljuga eller hitta på eller förhala eller fördröja tiden. Och så hamnar man i det där. Det är det. Hon är egentligen inte del i konspirationen eller inte självvalt i alla fall. Utan hon nej. Hon bara försöker sköta sitt jobb. Och det, Maggan är faktiskt hennes chef. Så att, det är ju svårt också när chefen säger att liksom du, jag går och täck upp för mig. Ja. Liksom, sådär. Hon hamnar ju lite i sådana där olika dilemman hela tiden, stackaren. Ja. Mm. Ja, det är inte lätt. Tyvärr så springer tiden ifrån oss lite här, så att jag tror att vi får liksom börja runda av där med den där uppläsningen. Men det låter ju väldigt spännande tycker jag med din drivkraft att fortsätta skriva nu, att den här dammluckan har öppnats. Så vi kan väl liksom avsluta med att hoppas att vi får pratas vid här igen. Vi hoppas ju naturligtvis att vi ska komma tillbaks med Tellus bok och berättarmässa här kommande år och kanske få ha dig som gäst då. Men först och främst ett jättevarmt tack för att du kom hit idag och berättade om sanningens kalas. Tack för att jag fick komma. Mm. Läsa och lyssna på elektroniska böcker och att det är alldeles gratis. Det enda du behöver är ett lån.